1976. Men då den smäller så att vi fångar den, så att slipper vi störa i onödan. Källarvåningen. Den Rosengren större. En typ EH brandklass A60. Statens provningsanstalt. Statens provningsanstalt. Det här är Humlegårdsgatan 5. H008535. Som sagt, byggd 1976. Safeline, nödtelefon, fokus. Såna här fina knappar, 70-tal. Det låg som olja i maskinen, därför han hoppar sådär. Lågt oljetryck alltså. Vi får se hur mycket dörren smäller. Så mycket. That's it.